Ja, det är dags att förstöra den här Varta Indestructible ficklampan. Jag har ett försök och idag ska vi testa tipset som vi har fått av Johan Holmgren i Falköping. Han tycker att vi ska såga den här med vinkelslip, vilket låter som en jävligt bra idé. Och då har jag tagit till hjälp vinkelslipexperten, min pappa. Ganska enkelt tycker jag. Ungefär 10 sekunders vinkelslipning. Var hårt? Nej, tycker inte. Nej. Lite grann. Lite hårt. Jag vet inte. Det var det hårdare. Det var hårdare. Men inte omöjligt. Jävlar vad het den är. Måste kyla ner de här jävla bitarna så man kan testa om lampan funkar. Ja då. Nu ska vi testa om den funkar. Nu ska vi dit. Där. Som en liten rolig byggsats. Vi måste hålla ihop den. Ja, då är det upp till betraktarens ögon att säga om den här är trasig eller inte, om jag har lyckats förstört den. Men personligen så skulle jag ha lite svårt att arbeta med den här ficklampan.